Då ska vi stämma lutningen för tangenten till kurvan y är lika med 10 upphöjt till 2x när x är lika med 0,5. Jag tar fram sambandet för derivatan därför att den här lutningen för tangenten när x är lika med 0,5 är detsamma som kurvans lutning när x är lika med 0,5. Så Jag tar fram kurvans lutning, alltså derivatans värde. Och Har jag då en funktion f av x, som ser ut på det här sättet, a upphöjt till kx så är derivatans värde då tillsammans som a upphöjt till kx. Multiplicerat med K multiplicerat med LNA. Sådär. Så jag tar min funktion då. y är lika med 10 upphöjt till 2 x. Så deriverar jag den. Sådär. Så får jag samma sak. 10 upphöjt till 2 x. Multiplicerat med 2, multiplicerat med LN10. Och Så ska jag räkna ut då lutningens värde när x är 0,5. Så får jag då 10 upphöjt till 2 gånger 0,5. Det är ju 1. Gånger 2 gånger ln 10. 10 upphöjt till 1. Det är ju 10. Och Så jag får då y' 0,5. En lika med 10 gånger 2. Det är alltså 20 ln 10. Sådär. Och slår jag det då 20 ln 10, så får jag det till 46,1 om jag ska ha ett närmre värde. Så, så svar lutningen. När x är lika med 0,5 är 46,1.